song. Då där är jag. Fast det var typ för ett år sedan. Det där är inte dig, ja. För det är tandställningen. Jag hade. Jag var tandställning. Jag har inte lika lockigt hår som henne. Jag har mer, jag har lika lockigt. Jag har mer lockiga. Där är mina föräldrar. Det är inte dina föräldrar, dina föräldrar är inte så snygga.